Det ska det handla om hockey till att börja med. Det ska göra och NHL där säsongens överraskningslag Carolina var en sekund ifrån att vinna nattens möte mot Philadelphia. Det var bara en sekund kvar av ordinarie tid när Freddie Meyer kvitterade. Och Philadelphia avgjorde sen på straffar efter mål av bland andra Peter Forsberg. 3-2 till Philadelphia. Riksidrottsförbundets ordförande Karin Mattsson går till attack mot Bosse Ringholm. I ett brev till Ringholm så skriver Mattsson att hon tröttnat på att idrottsministern lägger sig i hur idrottens pengar ska fördelas. Det ska idrotten själva göra, menar Mattsson, som anser att Ringholm inte låter idrotten vara en självständig rörelse. Det här skriver Dagens Nyheter idag. Det blev inget spel i Malmös herrlag för Kim Martin igår. Hennes universitet i USA stoppade henne. Inga studenter får spela i proffsligor. Slarvig regelkoll av Malmö grusade drömmarna. Väldigt besviken. Hade sett fram emot det här jättemycket. En dröm som att spela på den högsta mån som möjligt med killar. Hoppas den blir sann någon gång. Och det blir mer sport om en timme. Alldeles rätt. Och riktigt kallt är det. Ska det hålla i sig? Det kommer att hålla i sig i alla fall den här veckan som det ser ut, och kanske i början på nästa också.